Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen fältet, invändigt nummer 1 i antenn GC. Utvändigt nummer 2 Sabani. In i den första kurvan. Så har 2 Sabani tagit ledningen före nummer 1 i antenn GC. Galopp för nummer 3 Alessio. Också haft galopp för nummer 10 Osak Vivantis och 12 Runner Brodde. 2 Sabani i ledningen kommer upp till passering 500 meter efter en 10,2. I rygg på ledaren 1 i antenn GC. Först häst i andra spår nummer 7. Diskvalificerad nummer 3 Alessio Kenneke. Så är det angrepp från både nummer 8 Lidrus Boko och 9 Nobel AF. Tredje par invändigt 6 Best Bar. Diskvalificerad nummer 10 Osak Vivantis Rick Ebbinge. Ut på sista bortre långsidan så leder 2 Sabani. Via tredje spår nummer 9 Nobel AF. Utvändigt ledan finns 7 Jackson ST, ryggledan 1 i antenn GC. I andra spår sedan nummer 4 Victory. 1000 meter, 1.14,0. Vi går in i den sista kurvan. Leder gör 2 Sabani, utvändigt nummer 7 Jackson ST, i tredje spår nummer 9 Nobel AF, ryggledan för nummer 1 i antenn GC. Femte häst är nummer 4 Victory, som i sin rygg har nummer 5 First Money Day, och invändigt är nummer 6 Best Buddy. In på upploppet så leder nummer 2 Sabani via tredje spår nummer 9 Nobel AF. Här kommer också längre ut nummer 4 Victory. 9 Nobel AF utmanas av nummer 4 Victory. Här kommer också 5 First Money Day. 4 Victory är på väg mot segern. Nummer 4 Victory. Diskvalificerad nummer 8, Lidrus Buk.